Tjena tjena och hjärtligt välkomna till ett Cops and Crips. Sven. Nej, Cops and Crims heter det här. Okej, jag tror det är Sven. Lock and Nej, och nu börjar vi som Cops. Den här banan har vi redan kört. Nu börjar vi skjuta med dig. Åh jävlar! Jag tror jag backar in igen. Jag tror jag backar också. Och så blir jag bländad. Jag blev också blindad och snurrig i boll. Jag tror jag måste sänka ljudet. Han kommer. Fuck. De superrushade oss. Ja. Fick vi någon? Nej. Det... Vi har två kvar. Var är våra mannar? Jag träffade typ fyra gånger. Här är våra två. Var är det? B då? Jag tar det som att de är A. De är vi A. Våra poliser flyr. Där det var han och där började vi kniva. Nej, jag blev bästa kopp! På noll kills, eller hur? Ja, vi dödade inte en enda. Ja, perfekt. Har de sänkt priserna på vapen? Nej. Du kan dock göra så att dina vapen kostar mindre. M4. Köper jag den här. Okej, jag är nästan död, men jag lyckas göra damage. Jag träffar dem. Jag blir bländad här. Får jag träffa någon ändå? What? Var kom han ifrån? Okej. Det här går piss. Jag känner att det här inte går särskilt bra. Jag vet inte om det är vårt lag eller om de är bra. Jag vet inte om det är så att de har jättestor advantage för att de kan skjuta rakt genom väggen som de spanar. Du, kanske. Nu har bomben blivit plantade. De kan skjuta hela vägen från deras barn till vår och vi kan inte, nästan inte skjuta tillbaka. Hur ser det ut? Vi kommer ut där och de spanar var? De spanar där. De spanar uppe på en bro här, typ längst bort på andra sidan. Vid de röda kuberna. Så de kan bara skjuta rakt på oss. Ja. Så det är dålig bana kan vi säga. Ja, vi borde springa åt andra hållet. Ja, men nästa gång så springer vi... Vi springer bakåt. Ja, exakt. Mot A så springer vi. Ja, exakt. Och sen kan vi, där du vet pilen där det står vänster till A. Ja. Där kan vi svänga höger istället för då kommer vi runt dem. För jag tror knappt någon av de röda springer där. Nej. Ah! Well, det här går ju nej. Piss. Okej, jag borde nog köpa A. Okej, så nu springer vi hit. Ja. Och jag köpte ingen annan. Jag köpte en pil. Nej, jag köpte också. Okej, hit sticker vi nu. Och så håll i vapnet nu. För att nu kan han komma här vilket som helst. Nej, det är det jag säger. Det är helt jävla clean. De är inte höger om oss. Nej, inte så här. Jag hör dem till höger om oss. Vänta, jag dog på ett skott. Jag blev... Jag fick skott i honom. Det är han slimegubben som är blå. Lockawi. Lockawi? Nu köper jag M4 här igen. Men nu köper jag armor och en MP5. Ja, jag köpte en hjälm. Ja, okay. Jag köpte båda sakerna. Nu sticker du dit. Ja. Ah, okej, du tänker så. Ja, jag är jättedesorienterad. En kom folk där. MP5 suger. Nej, jag fick assist. MP5 kan inte göra ett piss. Jo, jag får skott i dem, men det känns inte som någon. Mina skott är ju 7 damage. Jag ska köpa ett annat vapen. Okej, nu är det lagswitch här. Okej, tack för det. Vadå, det var bra. Nu kan du skjuta rakt ner i deras barn. Köper vi en... Nej, jag köper aldrig de två första rummen. Jag har C4! Johan, följ efter mig! Johan! Jag är bakom dig! Nej, jag är bakom dig! Spring någon håll bara, säg vilket håll du sprang. A. Okej, jag kommer efter dig. Hjälp mig! Han är nästan död. Ah!
måste reloada. Jag tar hans vapen. Var är folk? Jag vet inte. Okej, okay, jag tror du klär upp, ja. Hur plantar okay, du man kan, bomben? Du kan ta. Högerklickar man bara, eller? Nej, här är en här! Här är en här! Nej, okej, okay, åh! Hur fan tänker jag? Vi är röda. Åh, oh, ett kort, den här gulden här. Hur plantar jag? Hold right click. Jag äter upp bomben. Jag äter. Nej, jag fick arkymet. Nej, jag har aldrig plantat en bomben. Nej. Ja, okay. Vi kommer vinna. Alltså det är så jävla OP att vara, alltså vara krems. Yes. Plomb has been planted. Det är fändigt. The plomb. The plomb has been plimplimplented. Been planted. Exakt. Ja, okej. Okay. Nej, vi kommer vinna detta mycket som helst. Ja, det var vi tre vi sen kvar. Men den springer som 10 sekunder. Jag springer nu. Ja, och då får vi inte vara i närheten av bomb. Nej, så vi är där och bomberna sprängs i vårt face. Aha, okej. Okay. Bomb! Hej! Du var bäst, du fick ett kill. Gubbe! Okej, okay. Han är inte där. Vänta, jag har C4 igen. Okej. Okay. Jag har AK och armor. Jag köper också AK och armor. Ja, ska vi springa samma håll? Ja, det gick ju fan svinbra. Men nu kommer de veta att vi är där. Jag tänker först spraya lite i mitten. Ja, gör det. Okej, jag träffar inte den skott som springer mig. Jag är right behind you. Hoppå av. Jag träffar inte den skott. Helvete, jag kommer ju dö här. De kan skjuta igenom väggar, vet du. Och den kommer till. Va? Okej, han har 3-6 på min skott på dig. Inte för att få skåpa riktigt med en lag. Utan sniper. Och nu är de blåa bakom oss och han kommer bli backstabbad. Och där dog han. Och den... de får inte vinna denna runda. För i så fall är det ju... Då vinner de. Ja. Nu är det en gubbe. Har vi en kvar? Var är han? Jag vet inte, jag kan inte se. Jag önskar att man kunde tejpa sig till hans... Jag önskar att ha spectator mode. Ja, det är inte det. Lite konstigt kreativ. Men de skjuter ju bara. Helvete. Skitsamma, vi ses i nästa match. Ja, det gör vi. Då var vi tillbaka i en Team Deathmatch denna gången. Ja. Så nu kan man köpa allt man vill ha för alla sina fina pengar som inte finns. Och så. Man alltid gratis. Exakt. Det var en väldigt bra klaring. Har vi kört den här banan? Jag känner igen den här banan. Så det är först i 1000 poäng, just det. Så nu är det slagfält här. Nu kan jag inte se någon. Jag ställer mig här i en hörna med sniper. Åh, där jävlar. Åh, jävlar, de är bakom oss, de är bakom oss. Bakom oss? Vadå, challenge? Ja, just det, man får challenge. Ja, one player with a 50 cal. Så första som dödar någon med en sniper nu vinner extra poäng till sitt land. Jaha, okej, det är sånt. Och jag har sniper. Men jag har inte sett en motståndare. Jag ser en motståndare. Jag pickar dem. Nice. Bra. Ja, jag vann challengen. Det betyder extra mycket poäng. Men alltså, alla kan vinna challengen. Så de kan vinna challengen också igen. Även om jag redan vunnit den. Om vi ler eller så. Nej, men inte med mycket. Nej. Jag sköt dem genom vägg. Eller genom... vad heter det? Stängsel. Aha. För att det kan man göra med saker. Då kan jag se piss här. Åh, vi vann. Det är flest kills med AWP. Jag fick honom. Headshot. Pump action, shotgun, here we go. Det här kommer ju vara omöjligt att döda någon. Okej, där är uppe en person. Jag träffar honom med hand på sidan, han har snö. På avstånd. Jag bara en. Åh! Vad är det då? Jag fick en. Vänta, jag fick en challenge.
Jag fick 12 coins för att den kör. Vadå? Ja, där har precis två personer med shotgun. Nice. Jag bara axar honom. Okej, där dog jag en annan gubbe med shotgun. Nej, han har inte haft shotgun. Kolla. Okej. Då fick han ett extra på en fler. Gubbe, jag ser en gubbe. Jag ser en gubbe. Jag ska backstab honom. Och där hoppar en gubbe in i face på mig, headshot honom. Kul. Shotgun är fan bäst. Jag tror jag fan är typ i de blåa spawn. Ja. Yes, så gör han igen. Jävlar vad vi leder. Ja. Vad är nästa challenge då? Gud. Det är SP! Handpistol! Ja, okej, jag dör den. Jag headshot honom. Det var bara tur. Reloading. Reloading. Jag ska lägga så här två till personer med handpistol. Damn. Det kommer helt omöjligt. Var är ens alla? Är det någon framme, Max? Nej. Eller jo, han blev sjuk precis. Okej. Okay, oh, double kill! Okej, okay, du fick bara svaret. Ha! Där har han! Där har han! Han får lite... Okej! Okay. Nej, blev jag backstabbade? Nej, de vann! Helvete! Okej, okay, vad är nästa challenge? Oh, hela deras lag var där, ja! Det kommer in till challenge. Nej. Nu har de tagit igen, rejält. Ja. Och där tror jag det var omkring. Är de i kampen. Nej, fan. Borde han under shotgunna verkligen? Jag hann den, jag hann det. Jag sköt någon stor hand. Nej! Ja, okej, jag har brutit till något annat vapen. Men min AK funkar ganska bra faktiskt. Jag har 8 kills. Ja, shotgunnen var sådär. Jag förstår inte. Jag gillar den här början. Fan är det här? Okej. Okay. Det är lagg lite. Och de är i kapp oss nu. Och de är förbi oss. Ja, de leder. Ah, hur fan kan vi ha tappat så mycket? Vände. Nu leder vi igen. Hur många points har du? 90. Okej. Okay. Men nu leder vi här. Det måste vara någon i vårt lag som är jättebra. Jag fick... Points. Nej, just det, dog jag. Helvete, de leder. Åh, oh, det här är så... Sluta. Det är den. Varför? Hur fan kunde jag inte döda han? Jag stod och sköt typ 3000 skott i han. Och nu kom... Helvete! Valutan vann mig. Åh! Fy fan vad irriterande. Åh fy fan. Vann ni så lite? Åh, vi kör en tredje och sista match. Ja, det är vi. Sista matchen, det är Team Deathmatch och vi ska ha revansch den här gången. Är det... Fick han. Det står den bakom lådorna. Ja, jag vet. Ah, okej, jag headshot honom. Jag har lite liv nu då. Okay, shotgun. Shotgun med 3,5 efter. Jag har lyckat till. Och just det, vi är blå nu. Fan, jag gick och sköt på blå. Det är dumt. Du märkte bara att de här landen. Tänk om jag hade gjort så i krig. Att jag glömmer vilket land jag krigar för. Ah, jag blev sjuka bakifrån. Bakifrån? Jag blev headshotad med... Nej, för från någonstans som jag fuck, inte vet jag dog. Vi leder här nu. Fick jag min första? Nej, jag behövde det killet, så det är fan på action. Men hallå, varför får jag inga skott i dig? Ja, men helvete. Oh shit, jag fick jag med dödsutdigen. Ah! Ja, det kom ju massa personer där.
Okej, okay. Shotgun. Jo, han är död. Fan, och så fick någon annan honom. Jag fick inte. Vi måste, okej, okay, nu är det handpistol som gäller här. Första handpistolen. Vi leder med 200. Okej, okay. Vi fick honom. Ja, det är bra. Ja, men vi vet ju hur det blev förra gången. Okej, okay, jag fick en person med handpistol och han hade bättre vapen. What the fuck, hur kunde jag inte träffa? Han är kanske... Okej, okay, där dog jag. Headshot. Ja, men helvete. Varför är jag här borta nu? Helvete. Vi leder ganska överlägset. Okej, okay, jag fick en person med hamstern. Nice. Yes. Vänta, Krims fick jag säga alla kills. Okej, okay, M4. Det här. Fem spelare med M4. Fuck. Aj, hur träffar jag inte ett enda skott? Det ser ut som vi vinner den här i alla fall. Jag rändar två med M4. Den till här. Aj. Till här. Nej, nu är det. Åh, shit, ett halvt hjärta. Varför står alla uppe på sil och snäpp? Man healar sig inte snabbt i det här. Ja, jag har snart dött fem. Helvete, jag dog. Ja, vi vinner den. Ja, nu är vi nu. Ja, jag spannade bakom dem. Va? Den sista killen. GG yes. På det där alltså. GG. Känner vad vinst, den var betydligt kortare match också. Ja. Mycket snabbare. Tack så mycket för att ni har kollat på dagens Cops and Crims. Nej, inte vi, jag kom. Okej, det var vi, wow. Tumma upp nu om ni gillade, om ni vill se. Test! Nej. Käft! Tyst! Sänk kom. Jävla slag. Vad för helvete. Jag försöker spela in här. Sådär. Tack så mycket för att ni har kollat. Tumme upp nu om ni gillade videon. Glöm inte att prenumerera. Och tryck någon på knapparna här på skärmen. Du kan slå lite så kan du chansa. Vad sa du? Tryck någon på knapparna här tryck på skärmen. Tryck på knappar. En är typ här någonstans. Och där där någonstans. Är en och där. Du kan få ha det en. Här också. Ja, där ja. Kanske. Så ses vi i morgondagens video. Då är det lördag och då blir det en specialare. Vi säger inte mer än så. Ja, just det. Ja. Så vi ses imorgon. Hej då! Hej då!